på den. Hej, hej. Carl heter jag, läkare här. Vi misstänker att du har fått en stroke. Så vi ska göra en akut skiktröntgen så du kan få rätt behandling. Det kommer hända massa grejer nu, undersökningar och röntgen och så. Det är bara att följa med strömmen och göra som jag säger, okej? Okay? Lyft höger arm och så håller du den uppe 10 sekunder. Okej. Okay. Nu vill jag att du tittar på mig. Ja, titta på mig. Samma sak här. Så. Ska vi fortsätta ner här. In här direkt, vad bra. Tack för hjälpen. Då räknar jag. Ett. Ja, det är Lennart Persson då, född 69. Som för 3 timmar sedan insjuknade misstänkt stroke då, med högersidig svaghet. Han är tidigare frisk. Har 18 NIH-poäng. Kör en vanlig DT först. Där var EKG:t. Tack för det. När började trombolysen? 14.50. 14.50, tack för det. Så Lennart, nu har vi börjat behandling här med propplösande för att behandla stroken. Hej Lennart. Hej. Kilan heter jag, sjuksköterska. Hur känns det? Ja, bättre. Jag tänkte ta lite kontroller på dig nu. Kan du följa pennan här? Så här. Kan du le? Bra. Jag ska visa dig de här bilderna. Så kan du förklara vad som finns på bilden. Nu ska du koppla på den här telemetriutrustningen. Där är ju flimmer. Han har ju flimmer. Ja. Absolut. Pernilla heter jag och är logoped. Jag har med mig en bricka med olika smaker som du ska få prova svälja. Då var vi klara och så ska jag informera sköterskan och doktorn. Så följer jag upp dig under vårdtiden. Okej? Okay?